I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Gud som är vår tillflykt när ondska och vanmakt drabbar oss. Vi ber om vishet, läkedom, mod och styrka att i ditt namn bekämpa det onda och tro på dina möjligheter. I Jesu namn. Amen. Läsning från profeten Jesaja. Rätten trängs tillbaka. Rättfärdigheten stannar på avstånd. Ärligheten snubblar på torget. Redbarheten kan inte komma fram. Ärligheten har gått förlorad. Den som skyr det onda blir plundrad. Herren såg med misshag att det inte fanns någon rätt. Han såg att ingen trädde fram och häpnade över att ingen ingrep. Då gav hans styrka honom seger. Hans rättfärdighet var hans stöd. Han klädde sig i rättfärdighetens harnesk och satte segerns hjälm på sitt huvud, klädde sig i hämndens dräkt och svepte sig i harmens mantel. Denna faste vecka gör det tydligt att det finns både mer kärlek och mer ondska i den här världen än vad som ryms i människors hjärta. Texterna som vi får meditera över i veckan visar hur Gud ser ondskan och griper in. Här en text som är hämtad från tanken på Israels befrielse. Rättfärdigheten har dragits tillbaka från landet. Herren ser det och en befriare kommer. Detta mönster får också vi sätta vår lit till. När det verkar som rätten har tystats, rättfärdigheten dragit sig tillbaka och ärligheten inte har en chans. Gud ser detta och gör sig beredd att gripa in. Det kan vara svårt att se Guds närvaro när vi tittar ut över den ondska som finns i världen. Ibland kan det handla om att ta ett trons språng. Att tålmodigt, trofast och nästintill istadigt hålla fast vid att Gud också mitt i ondskan vill upprättelse och liv. Vi bjuds in att stå på Guds sida i kampen mot det onda. Och också låta Gud handla med våra hjärtan och våra sinnen. Rättfärdigheten får inte trängas tillbaka. Rätten måste få en chans. Ärligheten. Låt oss lita till Guds handlande och ställa oss vid Guds sida. Vi ber. Gud, välsigna vår fastetid och hjälp oss att se den som en påminnelse om din kärleks väg mitt i livet. Befria oss från självupptagenhet så att vi ser dig och din kärlek mitt ibland oss och ser vår medmänniskas behov av denna kärlek genom oss. Du som är livets bröd för var och en av oss, låt oss bli livets bröd för varandra. Hjälp mig att inte fly i smärtan utan ge mig modet att bli kvar i den, både andra som min egen. Så att jag anar hur korset och kärleken hör samman. Gud, låt mig se hur Kristi kors berör också mitt liv och kan bli den grund jag bygger mitt liv på. Tillsammans med våra syskon över hela jorden, med alla som nu mediterar över fastans tema, övar sig i medkänsla och inlevelse. Alla som nu förbereder sig för att fira påskens mysterium, ber vi den bön som du har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat.
Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och före er till det eviga livet. Amen.